Idag ska vi öppna Powerplay HA8000. Jonas, vad är det? Jättebra fråga. Jag vet inte riktigt, därför ska det bli det här extremt spännande. Kolla! Wow, vilken grej! Vad är det för grej? Ja, det är någonting man ska stoppa in kablar i. Sjukt bra! Det här kommer bli jättebra. Kolla, vad många. Det här kommer bli sjukt bra.